ska vi skrapa trist. Och det ska vi göra med Ingegärd Andersson från Västra Frölunda. God morgon. God morgon. Och vi har ett gemensamt intresse, du och jag. Ja. Trav, ja. Förstår jag. Ja, det är väl ännu mer mannen, frågar man. Okej, okay. Men du måste hänga med där på ett hörn. Jo, du har inget val. Jo, men det är skoj. Visst är det skoj. Har ni travhästar? Ja, vi har lite jag, min man och min dotter har en häst ihop. Och ni följer hur det går och sådär? Ja. Får man ju hänga med. Så om det blir mycket pengar här idag, då kanske det blir en till travest? Nej, aldrig. Ingen fler i familjen? Nej. Du ska få välja en lott. Ja, då måste jag ju räkna fram det. Du var väldigt bestämd på det där. Travhäst blir det baske med inte. Nej, det blir det inte. Vi är ju flera stycken som ska dela på den här, vet du, så att det är inte bara våra. Hur många är ni som ska dela då? Det är 9 stycken som ska dela. 9 stycken, ja. Ja, men då får vi hoppas att du skrapar fram en rejäl summa här. Ja, tack. Ja, just det, ni behöver lite pengar för ni ska åka till Cypern hela gänget, ja, va? Ja, vi ska försöka komma iväg någonstans, var det tänkt. Titta, och det hade miljoner. Vi ju bestämt innan, så att... Det här blir bara en bonus. Nej, men vi kan stoppa det, va? Så bråkar det med 2. Det var ju faktiskt en bra idé. Om jag fick bestämma så hade vi gjort det. Ja. Jag ser 250, just det. Inte avgjort än. Nej. Gäller att man hänger med. Ja. Nej, men det blev 50. Ja, titta, det var ju det jag sa. Ja, men det blir ju... Vi skulle ha stannat på 5 miljoner. Ja, men det blir ju i alla fall lite extra pengar till Cypernresan. Ja, det blir ju det. Ja. Och då behöver du inte tänka på det där med travhästar, för det där räcker ju inte till travhästar. Det var ju bra. Det var ju skönt i alla fall. Ja. Grattis. Tack. Kul att ha dig här. Ja, tack.